stressig dag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så säg din mara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska bara bastu, bastu, om och upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så säg din mara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge